Oj, vilka stränder det finns där. Är det på den röda? Ja, men det är bara mat. Du kallar det för Floppas Hawaii. Kan man fortsätta ner här? Ja. Åh, jävlar vad fint det var. Jag vill åka dit då. Okinawa. Okinawa. Floppas Hawaii. Det ligger i höjd med samma bredd som Karori. Ja, vad fan. Ja, det var fint. Det finns så mycket som helst där. Det är väldigt mycket fina bilder det var. Nu räcker det. Så, nu går jag tillbaks där då. Jag kan bara klicka på här. Den, direkt. Ja, nu ska vi se en gång till. Jag måste öva lite på kommunikationen. Det är bara klicka in från där. Direkt? Ja, sen är det bara att köra över. Ja. Hur tar jag bort Okinawa Island? Det behöver inte. Ja, så skriver det över där. Om jag vill lyssna på Rolling Stones till exempel, då, hur gör jag då? Jag brukar ha Spotify. Jag tror inte Thomas Spotify. Bara lyssning, det kan du gå in på YouTube. Spotify, jag har förutsett det. Jo, men du måste i prenumeration, du måste betala varje månad för det. Jaha, men det är betalningstjänst alltså, det är det du har alltså. Man kan ha ja, utan att ha reklam. Om du har utan betalningstjänst. Ja, just det, det kan du för sig på mobilen. Nej, jag vill inte ha någon sån här betalning, för jag har inte tid att använda det så mycket. Nej, men det är så bra att du säger. Jag sa att jag skulle gå in på då, om det är musik. Du kan lyssna på Spotify. Ja, alltså du kan lyssna på Spotify, men då har du så här reklam som kommer ibland. Det är lite små reklamklipp som kommer mellan låten. Mm-hmm. Men du kan också komma in på YouTube. YouTube, sa du? Ja. Det var ju där jag hade frågat. Det är ingen som har sagt det, Lina. Vadå? YouTube? Nej. Så ser du 13 januari. Ja, jag har precis. Du bara sökt för ja, man blir gammal, man har 5 år kvar. Hur mår du på? Jag har också bara 5 år kvar. Du är miljonär. Jag har 5 år. Du är det, vad är det där? Det är bara skrivet. Klara ska ta hit sig. Nu träffar en kille. Det är inte så viktigt. Nu är det skrivet. Han är bara 20. Så om han är klämd så... Va? Om han blir klämd så... Ja, då kan du anlita honom. Så kan jag hjälpa honom. Där, du kommer. Ja, där har du det. Ja, då kan du välja vilket. Ja, då ska du ut till. Ja, då ska man ju häta örebrad. Men okej, jag får. Och så är det skit. Det är en lång trafik. Det tycker jag på det. Det är bara att trycka på bilden eller på texten. Det spelar ingen roll. Alltid på bilden. Ja, det är spännande. Och jag jobbar ju idag. Jag är på helgen nu. Vad var det där? Hon bor ju hemma fortfarande. Hon bor hemma hos sin kille där. Hon bor där på Söder. Maria Torget. Det är så dyker upp. Jag har bara träffat honom ett par gånger nyss och vi vet, jag vill byta låter. Men du bara tycker att jag är kvar där borta på Östermalm. Jag bor kvar på det. Jaha, jag tror det är eget utvalg. Jag vet inte om jag vill bli större. Vad fan, jag får jag bort den? Vad fan, kommer den bara vuxfluxen där? Det går inte att göra något åt det. Nej, det är bara för översen. Jonsson sen går man väg i sig. Om man tar på en hemma så har man ju tyckt upp i jobbet. Nej, det finns ju inte det. Du vet, det är stora lägenheter som har förhållit. De har ju förmodligen inte så. Jag vet inte vad det har också. Jag har ju tryckt det. Och nu, det tog tid. Det var tid, tog tid att komma igång. Ja, nu ska vi ringa på linjen. Har han lovat eller? Nej, det är inte lovat. Det är han lovat. Det är inte... Då
riktigt. Ja, det funkar. Ja, och när det dyker upp... ja, nu är det avstängd. Jag tycker att det här är det här är det vi ska ta bort. Titta här. Det dyker upp sånt där. Det är bara att rensa. Det är bara att ta bort. Det är ingenting man ska ha på. Det kan inte... Ja, men det är för snöar också. Gör inte det? Ja, jag vet inte. Det är bara att köpa sådana. Ah, nu skiter vi i det här. Uppdatera säkerhetspolicy, är det viktigt? Nej, jag vet inte, det är bara att klicka bort. Ja, men det dyker upp varje dag eller sånt där. Ja. Det är ingenting att bry sig om. Nej, jag är inte bra. Ja. Ja, men det här går inte att klicka bort. Det är bara att dra den som du gjorde. Ja, men det dök ju upp igen. Ja. Nej, men nu vet jag lite. Det är bara att hålla... På, men så länge man inte behöver använda koder och lösenord, då är det lite kostnader. Så det är en kompis. Så länge du liksom inte behöver använda en kod eller ett lösenord, då är det ingen betalningstjänst. Det är bara att köra på. Och det är alltså YouTube, Google, vad är det mer man brukar använda? Jag ser ju bättre rent generellt på de här oavsett om jag är på nära håll. Och sociala medier, men du använder det också. Nej, jag använder det. Det är mycket, mest Google och YouTube man har. Ja, det är de två. Ja, internet överlag. Ja, det är ju internet. YouTube och Google, ja. Jag har ju 5 megabyte, jag kan använda det. Det är ju nästan 2-3 timmar nästan 5 megabyte. Sen tror jag väl inte det. Ja, då har det. Det är ganska bra. Det är lite sämre när man sitter framför datorn. Ja, för mig, då har jag kan jag liksom kostar på mig. Första månaden använder jag ingenting. Jag visste nog. Andra använder jag 1,5 megabyte. Men nu har jag ju upp till 5 i månaden. Det går att se mycket bara. Kan du gå ner och möta Miss och mamma där nere? Är det nu eller? Ja, om 2 minuter. Ja, de är besökt nu. Sök? Alltså, jag har åkt förbi så. Alltså, okej. Okay. Ja, herregud. Det blir dramatiskt med dem. Men man får inte låsa sig under någon. Ja, mormor och farmor. Ja. Mormor, ja just det, vi både mormor och farmor. Ja, vi har ju... Jag har ju snackat med Sussi, vi ska ju göra upp en plan. Alltså Sussi och Linus. Så att jag och Sussi ska försöka åka till henne någon gång i veckan. Alltså att vi ska ha olika dagar. Så att ni roterar på det. Va? Så att ni roterar. Ja, rotera. Ja, precis. Vi får ju välja dagar som är lediga. Mm. Att vi lägger ner någon eftermiddag kväll liksom. Mm. Handlar och sånt där. Ja, det måste vi göra. Då får vi titta på varandras schema lite. Vi ska bestämma det med innan augusti slut. Slut på augusti. Så snackar något om är kanoten? Ja, det hann jag inte göra, för det var så hon var lite stressad och hon var inte riktigt klar när jag kom. Jag kom i 4 prick. Ja. Ja, så. Men det kan vi göra. Ja, det är ju inte för sent att testa den nu. Det är väl varmt en månad till september. Ja, till början på september brukar det vara okej. Ja, det är bra. Början på september? Ja, brukar vara okej. Vi kan pröva då. Då tar jag upp det med henne när vi ses där också. I slutet på augusti kanske vi kunde ta någon typ av lördag, va? Ja, men det var skönt. Ja, man åker ut vid 12 och... Det kan ju du och jag gå på stan om vi orkar efteråt. Ja, precis. Jag vet inte hur långt ut... Men det är Ingarö vi ska åka ut till. Nej, jag har ingen aning. Ja, men det är väl enda stället vi kan få den där i vattnet. Ja, men vi skulle väl ut till Jannesland. Ja, men det är ju på Ingarö, är det inte det? Eller ja, vad var landet då? Ja, men det kanske är. Jag har ingen aning. Det är på Ingarö, jag tror. Ja, men
ändå så himla. Det är riktigt att han inte når ut på kvällarna. Jag hittar kläder. De här har jag använt den första gången jag använder de här. Köpte jag för 2-3 år sedan. De är ju skitskyska. Det är inget fel på dem här. Du revade bak. Va? Ja? Du revade bak. Nej, nej men vad fan är det här? Jag hörde någonting när jag satte mig nu. Nej men här är det första. Jag har haft dem i 2 timmar på mig. Och det blev en reva. Nej men herregud, vilken tur att du såg det. Jag hörde att det rasslade till här. Nej men herregud alltså. Va? Okay, ja, fan, oj, vilken jävla reva det var. Ja, men hur fan har den kunnat bli? Är den vid fickan där? Är den precis vid fickan där? Ja. Hur fan har den kunnat bli så? Ja, men herregud, då måste ju be Susse om att laga dem här också. Ja, de ser ju kallingarna rakt på. Va? De ser ju kallingarna rakt på. Ja, men herregud, alltså vilken skit. Vad hade jag för färg på kallingarna? Ja, men alltså, det är första gången jag använder dem. Ja. Jag köpte dem inne på Skrapan för ett par år sedan. Ja. Och sen har de legat och tänkte, de här kan vi då? Det är ju schyssta sommar. Vilken jävla oflyt då. Jag tyckte, jag hörde någonting. Jag satte mig ner, men vad fan. Tur att jag inte har vandrat runt så mycket i dem. Hade jag svarta kallingar på mig, ja, så är det extra bra. Tydligen. Herregud. Alltså. Men tur att du hade kallingar då. Ja, men varför du brukar man då? Vilken jävla oflyt då. Jag gillar dem så mycket, byxorna. Jag tyckte jag gillade inte färgen förr. Ja, men var det var sandfärgade. Nu tycker jag ju om dem. Va? Då måste vi gå och sy upp dem där jävlarna. Men det ser inte lika bra. Det ser inte så bra ut. Nej, om man är skicklig tror jag nog. Jag är ingen bra på att sy själv. Nej, men jag tänker eftersom det är precis vid fickmaskin. Men jag tror eftersom det är precis vid fickan där går det väl att göra hyggligt. Det går jag hyggligt bra. Ja. Vilken tur att jag att du såg det nu. Annars hade inte jag tänkt på det kanske. Ja. Ja. Jag har ändå gått ett varv genom ringen. Men jag undrar om det var innan. Jag hände något jag skulle ta med skon här också. Men det hände något innan också. Jag hörde att det led. Var det hemma? Vad fan var det någonstans då? Nej, men okej. Okay. Jag blir väl leva bara första timmen. Var de dyra då? Först. Ja, de kostade 500. Men de var ju nedsatta från 7 tror jag. 7-8. 500. Ja, det är lite oflyt. Men jag menar, det är säkert ingen dålig kvalitet. Jag har bara haft otur. Alltså. Eller kan det vara dålig kvalitet? Jag menar, kan de bli dåliga om de ligger i ett skåp i ett par år? Nej, det kan de inte bli. På det sättet. Nej, det måste ju ha med kvaliteten att göra. De känner de jättemjuk och sköna. Jättesköna är de. Vilken jävla oflyt då. Nej, jag ska ju baka tunnen. Du har inte tänkt göra någonting ikväll? Nej. Jag leder nästa vecka. Jaha, det är ju skönt. Men jag måste ju byta brallor som helst. Ja. Vi frågar om jag ändå har brallor. Det tar i och för sig. Det går ju fort med tunnelbanan hem. Om jag skulle få för oss att göra någonting. Har du pratat med Adam idag? Ja, men han är i Göteborg. Jaha, okej. Okay. Vad gör han där? Jag hälsar på släkt, sin kusin. Jaha. Det är ju dåligt väder på västkusten idag. Det hinner inte fram hit. Jag tror att han kommer hem om det var idag kväll eller om det var imorgon. Ja. Jag såg alltså nu många brallor som blev sådär. Och det är väl Järnsjöa på 6:e utslaget på kursen. Jag menar, jag hade väl kvitto på dem då, men det är ju 2 år sedan för att bygga ut det. Nej, det är nog svårt. Jag köpte dem för några dagar sedan. Det är nog svårt. Ja, det är nog svårt.